Hej och välkommen till Garage of Sweden. På den här kanalen så kommer du kunna följa mig när jag tar mig an ett antal olika stora och mindre projekt. Ett av de första och största projekten det är att jag ska bygga om min Cheva 350 motor. Från förgasare till en med insprutning. Jag kommer även att montera ett nytt styrsystem i den för att då kunna programmera olika saker. Jag kommer att använda mig av styrsystemet Max ECU. När den här motorn är klar och konverterad till insprutning så ska den senare monteras i min 1958 Cheva Bel Air. Då detta projekt kommer att vara över en längre tid så kommer jag dela upp det i olika avsnitt som behandlar olika saker som jag gör med motor. Då det kommer att pågå under, som jag säger, en längre tid så kommer det troligen att dyka upp lite andra projekt som händer i mitt garage. Och man vet aldrig vad som händer. Det kan hända vad som helst. Senare när motorprojektet är klart och jag har kunnat provköra motorn i en bänk. Då kommer jag ta mig an nästa större projekt. Som jag aldrig någonsin har jobbat med överhuvudtaget. Jag ska renovera en 4L60E automatlåda. Den automatlådan ska senare kopplas ihop med motorn. När motor och växellåda är okej. Och allting fungerar i provbänken. Då är det dags att rulla in Chevan. Då blir det en gammal bil med modern motor och kraftöverföring. Så glöm inte att gilla och prenumerera på kanalen. För att hänga med och se vad som händer. För man vet aldrig vad som dyker upp. Nu kör vi! Ja, som jag nämnde då så ska vi ta en lite närmare titt på själva motorn. Det är alltså den Cheva 350. Vi har renoverade toppar på den. Det sitter idag en rullkam i den. Lite större ventiler än det som satt original. Det är ju inget nytt med det. Det är ju old school alltihop. Det nya har vi då här uppe där vi har köpt in ett insug. Ett insug som var tänkt för förgasare. Som vi nu har byggt om och satt i en spridare. Vi har även då satt i ett fuel rail. En annan sak som jag tjuvbörjar med lite grann det är det tandhjulet, missing tooth. Det har vi satt dit lite grann för att kunna mäta ut all övrig utrustning som ska hit för att kunna göra fästen och lite annat. Kallas 62. Det har alltså 58 tänder medan det fattas 2. Kommer gå in lite betydligt närmare runt omkring det och varför man har det på veven och lite grann hur det fungerar och samspelet mellan de övriga delar. Till exempel då tändningen styrs av den här. Men det är saker som vi kommer att titta betydligt närmare på när vi kommer att göra detaljer runt omkring det. Ett av de första projekten som kommer att bli nu det är att göra fäste för den givare som ska sitta här som ska läsa av det. Så att vi måste bygga ett litet fäste här och sätta dit givare. Det är ett av de första projekten som kommer att bli nu. Ja, jag tänkte att vi skulle titta lite grann på de delar som ska sättas in på. Här har vi då ett gasspjäll som ska då sättas på suget. Till det följer då en TPS som sitter på spjällaxel. Och den kommer då registrera gaspådraget. Sedan kommer jag sätta en elektrisk vattenpump. Det är ett antal givare också som ska in. Både lufttemp och motortemp. Ska även då in med oljetrycksgivare. Och här har vi då givaren, digitalgivare, som ska sitta på tandhjulet eller för att registrera tänderna. Sen har vi då tändspole och det är ju inte bara en utan det är ju 8 tändspolar. Vi kommer att köra sekventiellt. Det är ju en del kabeldragning som kommer att bli. Ska även då sätta ny generator på motorn. Och här har vi då själva styrsystemet ECU och det är då Max ECU Race. Och här är det ju en hel del kabel som ska dras. Kommer att bli intressant att få alla kablar dit de ska. Ja, välkommen tillbaka. Då ska vi se hur vi ska göra med den här givaren som vi ska ha till tandhjulet. Vi måste försöka göra någon form av fäste till den. Och i och med att man inte är fullt utrustad mekanisk verkstad så blir det ett sånt här garagefäste. Ska försöka snickra ihop någonting med något plattjärn. Givaren ska då sitta här. Vad som är viktigt med den här är att den dels hamnar i centrum i förhållande till tandhjulet. Och att den ska kunna justeras väldigt nära. Det gör att man måste ha ganska stadigt fäste
För att inte få vibrationer i den här så att den börjar fladdra ut och in. Jag tror jag ska börja med att se om vi kan få ett plattjärn som vi kan bocka i den radie som det här hjulet är ungefär. Jag ska gå och börja med det lite grann så det kommer. Nu är det ganska nära. Så, då har jag hunnit svetsa och måla lite grann för att det ska se lite bättre ut. Nu har jag ett fäste här som kommer att bulta fast här. På det här fästet kommer jag göra en bit nu som där själva givaren sitter i. Då har man möjlighet att justera den upp och ner. För det man vill göra är att kunna hitta av rätt i förhållande till motorns TDC. Därför är det bra att ha lite justermån här. Då ska vi se, då ska jag skruva dit den här tillfället så jag kan mäta ut exakt hur stora bitar jag behöver. Så där, då har jag mått där, så då ska jag göra nästa bit som den här ska sitta fast i. Det blev väl lite bondsmide. Jag tror att det blir ganska stabilt. Sätta in den här. Ja, nej, men det tror jag blir stabilt när det blir fastdraget ordentligt. Det måste ju justeras in nu, både den vägen i förhållande till tandantalet. Men det återkommer vi till senare. Justera in det här så blir det där bra sen. Så, då har vi gjort den biten. Då får vi gå vidare i projektet senare.